Hallo? Fan, skit. Okej, okay, ja men vi kommer. Gud vad, mot pannan in. Här. FAN! För fan Martin, kom igen nu! Så är det självfett i gudan, jävla smitt! Fy fan! Vadå Gunnar? Det är min klasskompis! Fan Martin, jag vet vart han bor! Kom igen! Tjena. Åklagaren är kriminalare Martin Bäck. Jag lämnar ordet till kommissarien som får berätta om mord och bevisen. Tack. Tack då. Den 10 september skedde mordet på Anna Lind. Hon blev knivhuggen i lever till döds inne på NK. Fördes till sjukhus, dog 0-29-11 september. Vi har bevis på att Mjallo Mjallovic är Jens man. Kurva! Laje! Ordning i rättssalen! Vi har hittat hans DNA och vi hittade den misstänktes keps i närheten av mordplatsen. Därmed dömer jag dig, Mjallo Mjallovic, till rättspsykiatrisk vård. Inspelning av... Vad heter våran film? Ja. Går bra. Anna Lind, murderer. Kolla in i någons kamera och så bara kollar vi. Hallå. Hej. Prata. Eller ha. Okej, bra. Det är fredag den 13. Mm-hmm. Sen... 4, nej 2. 2. Here we go. Yeah. Because my hair looks like a troll. Yeah. Here we go. Hey. För fan, Martin, kom igen nu! Fan. Ja, hur går det? Hur går det? Hur går det? Jag får göra om det hårt. Jag redan börjar garva. Jag älskar det. Så, tja, hur går det? Har du det? Tja, hur går det? Jag vill bara inte räkna mig. Mördaren heter Mjallo Mjallovic. Nej. Jag glömde att vilja. Har du ditt vänna sätet? Mördaren heter Mjallo Mjallovic. Fy fan! Jag hatar dig, har ni! Mjallo Mjallovic. Fy fan! Ja, min klasskompis. Jag vet att han har fy fan! Min klasskompis. Heter Mjallo Mjallovic. Fy fan! Jävlar! Ska inte vara fel. Fy fan! Vardagen heter Mjallo
mördaren heter Mjallo Mjallovic. Alltså håll käften i den jävla! Jag har inget i den här gången. Nej, okay. Det var Hardy. Men din jävel! Mördaren heter Mjallo Mjallovic. So sad. That serious face. Ja.